Frågar man människor i olika länder hur de definierar visdom så får man förvånansvärt likartade svar. Och det är en rad teman som kommer tillbaka. Och en sak som är genomgående är att det är ett oerhört positivt laddat ord. Det finns ingen som tycker att det är något fel med visdom. Tvärtom, att vara vis är något av det finaste man kan vara enligt väldigt många människors bedömning. Mm. Finns det någon risk för att man genom att bli allt visare också känner större och större alienation mot alla de som inte är visa? Tvärtom skulle jag säga att visdom innebär, en förutsättning för visdom är att man har dels en social kompetens i relationen med sina medmänniskor och dels att man vill dem väl. Godhet är intressant nog en aspekt av visdomsbegreppet. Vilka kulturer man än studerar så finner man alltså en koppling mellan godhet och visdom. Man kan inte vara dum, elak och vis. Det fungerar helt enkelt inte. Så att jag skulle säga att det är osannolikt att man utvecklas till en visdomsgigant och sen går omkring och föraktar sina medmänniskor. Däremot kan man utvecklas på andra intellektuella plan. Man kan vara oerhört intelligent och förakta sina medmänniskor. Man kan vara oerhört kreativ och förakta sina medmänniskor som inte förmår lika mycket. Men man kan inte vara vis och förakta sina medmänniskor. Det blir en paradox, så att säga. För att i visdomsbegreppet ingår också ett mått av ödmjukhet, att man inser sina egna begränsningar, att man förstår att man inte sitter inne med alla svar och att man har mycket att lära också av sin omgivning och då alla människor i sin omgivning i olika avseenden. Kan man verkligen tjäna så mycket på att vara vis år 2009, eller räcker det med att vara street smart i den här väldigt högljudda kulturen som vi har nu? Jag menar att vi i högsta grad tjänar på att vara visa. Det är det som är så bra med hela konceptet, att visdom gagnar inte bara vår omvärld, visdom gagnar inte bara våra medmänniskor, utan visdomen gagnar oss själva. Vi har genom visdomen möjligheten att leva ett rikare liv, ett mer stimulerande liv. Vi har möjlighet att leva ett tryggare liv i oss själva. Och vi har möjlighet att leva ett i högsta grad utvecklande liv. Så det här var bara några exempel på de fördelar som vi har av att utveckla vår visdom. Och jag skulle säga att jag har inte upptäckt några nackdelar, utan blott fördelar. Men om någon kommer på en nackdel så ska jag gärna ta till mig det. Titeln Vägar till visdom antyder att det finns en startpunkt någonstans. Är det dumhet då? Och så vandrar man mot vis. Man kan väl säga så här att dumhet är visdomens motsats. Och vi kan alla vara dumma. Det är inte så att människor är generellt dumma eller generellt visa, utan man kan vara vis i många avseenden men dum inom vissa områden. Och tvärtom så kan man vara dum inom en hel rad områden men vis inom ett speciellt område. Och dumheten innebär ett problem för oss. Och dumhet säger inte jag behöver vara ointelligens, utan det kan vara trångsynthet, det kan vara fördomar, att vi bär på en inneboende ilska, för aggressioner. Det är få saker som gör oss så dumma som när vi är förbannade. Det kan vara, dumhet kan bero på rädsla. Det finns en rad faktorer som tar ifrån oss visdomen eller begränsar visdomen och gör oss till mindre människor. Så dumheten är visdomens motsats. Och en annan egenskap som är visdomens motsats är fanatism. Att vi är så bergfast övertygade om att vi har rätt, att vi förlorar vår ödmjukhet, vi förlorar möjligheten att ställa frågorna och söka efter svaren. Vi förlorar kapaciteten att se saker och ting ur ett annat perspektiv.
Och fanatism kan vara förödande både för oss själva och för vår omgivning. Har du sett människor förändras? Sett en människa bli vis efter 40 års ålder? Alltså, jag skulle inte säga att en människa är vis eller inte. Nej, är vis. Jag skulle säga att jag har sett människor definitivt bli visare. Absolut. Och det är en fascinerande upplevelse att följa en person genom livet och se att den personen mognar. Och med den här boken, så min största önskan med att ge ut den här boken är att fler människor utvecklar den här möjligheten, ser att de faktiskt har den här möjligheten och väljer att utveckla den. För då skapar man ett bättre liv för sig själv, och samtidigt så bidrar man till en bättre värld.